Oscargallerian, en händelserik galleria som erbjuder välfyllda, härliga butiker med ett varmt och personligt bemötande. Med sin lätta ljusatmosfär blir det en naturlig mötesplats för rolig och inspirerande shopping, fika och en stunds avkoppling. Allt under ett tak och öppet alla dagar i veckan. Välkommen till Oscargallerian. Shoppingglädje på alla plan.